Right, så nu är jag theme park. Jag ska väl inte klaga. Det finns bättre kartor, det finns sämre kartor. Så de behöver jag nog få tid på den här. Vi bannar Jackal bara för att det är enkelt att göra. Jag menar, vid tveksamhet bannar Jackal. Så enkelt är det ju bara. Då får vi se vem de väljer att banna. Min gissning är en sköldoperatör av... Se om jag har rätt i det. Intressant ban. Jag hade inte väntat med en Hibana ban faktiskt. Vi får se vem de väljer att banna på defensiven, men jag skulle gissa Echo eller Cavera. Hon bannade Leashen av alla. Då. Fin samling bands där. Hello. Hello. Och vi börjar på defensiven. Jag kan väl börja med Wamai då. Han är inte ett dåligt val, han är inte... Alltså han är lite mer flexibel än jägare. Och han har ju... Jag tror att han fick Augen mest för att han skulle vara... Bara... Kunna tävla med jägare helt enkelt. Så att han fick inte bara valde jägare för att jägare har ett bättre vapen. Å andra sidan, han kan ha MP5K också, och MP5K är faktiskt också ett helt okej vapen. Så, vi tar en där. Jag kan springa uppåt och ta hand om eventuella luckor. Jag vet inte hur många av dem det finns kvar, bara... Då, vi rör oss neråt. Man ser inte tillräckligt lätt. Jag är uppe. Adding Overwatch. Perimeter defense on. Vi skaffar en Overwatch där. Så ska vi fixa lite... Raise away. Där. Well done. Vi kan ha en jäger dog där. Och det var en mindre att oroa sig för. Op 4 located a bomb. Protect it. Jag har inget cement att röra på mig. Jag gör det i alla fall. Har ni sagt sig det då här? One friendly operator remaining. Bathroom. Op 4 eliminated. Mission successful. Good job. Vi klarade oss rätt bra.
Wormat var helt enkelt för distraherade för att det skulle funka för vederbörande. Vi lyckades avsluta två och fick assist på den tredje. Kan inte riktigt klaga över det. Secure the area. Keep the bombs protected. Oh, då ser vi oss lite på övervåningen här då. Jag tycker vi ser till att ha tråd här. Där. Bomb location compromised. Plan accordingly. Stand clear! Located a bomb. Plan accordingly. 10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. Bomb located by Op 4. Catching projectiles. Set device. Det finns ju en hel del självklara Wakanda jokes. Till den här operatören. Jag kan inte riktigt säga att jag säkert förstår dem helt. Det där var egentligen inte till för att träffa någonting. Det där var snarare bara jag vill avråda dem mycket starkt från den vägen. Go down. Stop standing. Increasing our defenses. Defense is up. Op 4 eliminated. Mission successful. Monty hade inte mycket till chans där alltså. Turn a vote. Då kör vi Wamandi igen då. Det blir lite bra. Bra, vi är iväg då. Bomb location compromised. Plan accordingly. ETD time! Stand clear! Okej, bomb där, ingång där. Sitting magnet. Defense is ready! En drönare mindre. Down to 10 seconds. Vi släpper en här. 5 seconds and counting. Och den andra här då. Lite längre in. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. De ser båda. Sen så har vi knappen här. Vi spärrar av en siktlinje. Inte kommer in där. Och sen magnet där. Då har vi en magnet på vardera dörr också. Ja då. Då behöver vi bara vänta på sista magneten, så kastar vi upp den där. På
Och så omgrupperar vi mycket till att ta på oss. Trying magnet. Så, magnet klar. The remitted defense is active. Preaching. Det var bara tur från min sida. Kul också att vi fick en injury assist med lägenheten. Bra, men... visuellt. Återgå till objektiv. Friendly victorious. Hostiles eliminated. Det var bara snyggt. Ash hade tålamod där. Lol. Alltså Ash hade världens jävla tålamod den rundan. Ja, vi tar väl main entrance, så tänker jag köra Kalli bara för det. Weapon skins... Ja, police skinet verkar inte finnas till det. Synd. Då kör vi... M90 skinet då. Jag brukar inte spela Kalli sådär jättemycket, men det kan vara intressant och... Eller sagt, jag brukar inte spela Kalli alls. Det kommer till ranked. Fine. Need to use your drone to locate a bomb. Det här kommer bli intressant. Jag bankar lite på att de kommer vara på bottenvåningen. Där, på ett ställe där prickskytte görs enkelt. Var? Men det finns fortfarande övervåningen där. Men då ska vi vara på, ska vi nog spela på T-Cops. Röra oss in från det hållet. Eller det var i alla fall så på tidigare Theme Park. Jag vet inte om det är riktigt det som fortfarande. Jag har inte riktigt lärt mig ombyggnationen av Theme Park. Oh, det här är ju värt väldigt snyggt igen, 90. Jägers barnpikar någonstans. Jägers på det döden. Jag inser att jag kan inte skjuta härifrån. Jag ska se om vi kan ta oss uppåt. Kanske eventuellt överraska den gode herren om han försöker igen. Nej, han har barrikaderat. You must recover the diffuser. Oh. Det var tydligen inte bra alls, va? Vänster. I'm pinging. Oh yeah, watch out, Thomas. He's on that side. On that. Lucas coming in. Watch out, Termite. He sees it. There's the rook coming. Watch out. Goat, goat, goat. Down to one friend. That's okay. I will not be able to ace this. I'll see you now. Yeah, but it's okay. Oh,
Op 4 eliminated all friendlies. Det var värt ett försök i alla fall. Jag tyckte att jag fick iväg ett skott där, men det gjorde jag tydligen inte. Jag vet inte om jag ska ta samma igen, eller hur jag ska göra, men... Alltså, saken är att jag har inte riktigt så där jättebra kontroll över Kalli. Jag är inte säker på att Kalli är en operatör jag trivs med. Vi prövar igen. Men vad annars har jag för val? Eller sagt, jag har många olika val. Funkar det inte med Kalli igen, då byter jag. Då måste vi börja ta igen poäng. Då tänker jag köra Lion. We need to locate a bomb. Ground floor is clear, at least the lab part is. There's some spot again. No. Jag tror inte var på samma del i alla fall. Okej, okay. Jag har dem. Eller för sig, jag tror att jag tar den punkten där nu. Så att jag kan vara i beredskap om och när de kör en runout. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Fick en ID på en fiende då. Klart vem. You located a bomb. Det kanske var de som fick ID på fiende, vad vet jag. Kopierar. Eco. Ecos fungerar ju åt båda. The diffuser is no longer in your possession. Repellerar. Vi har det där. Jäger. The diffuser is now secured. You must recover the diffuser. Friendly last operator standing. Yeah, not picking Kelly next time. Han skulle kunna tänka sig att de skulle stå och vänta här, men det... Ah, det... Där hade vi det. Jag är beredd på eventuell uppflygande C4. Okej, men som sagt, vi kör Lion den här vändan. Tvingar fienden att hålla sig på mattan. Thank you.
to use your drone to locate a bomb. Då så, då ska vi se om vi inte kan avsluta det här istället på ett lite mer vettigt sätt än att köpa omkring Kalli. De är fortfarande inte här nere, intressant. Det är jäkligt synd. Drone has located a bomb. Jag tänker börja där borta, i alla fall hänga på de andra. They have a tools again. Okay. Insertion in 10 seconds. Yeah, they have. 5 seconds. And last one. Vi har förlorat alla våra drönare också. Proceed to bomb location and defuse it. Let me know when you want the scan to pop. The diffuser is no longer in your possession. There is a Jaeger at the top of this statue. The diffuser is now secured. Yeah, you have dropped the diffuser. Well, giving you eyes on the hostiles. Enemy tagged. Give her upstairs. Watch out. Jag fick två av dem i alla fall. He saw you. The diffuser has been secured. Don't go there. Don't go there. Crash. Don't. Don't. Cover is up. Yeah, on top. Problemet är att vi börjar få slut tid, men de har tre kvar. He's on stairs. Och dessvärre är de som är kvar inte riktigt de som har varit våra bästa. Men... we'll show you, Tomat. Go behind. Go behind. Right side. Alltså problemet är att de här personerna saknar initiativförmåga. Det är 20 sekunder och Thermite rör sig inte. Watch out, Kavera. Red set over the diffuser. Red set, Kavera. One friendly operator remaining. Behind you. Behind you, Thermite. Okay, now in hallway. Now in hallway. 10 seconds left. Where is it? Behind you? Behind you? 5 seconds remaining. We have been eliminated. Ja, jag är lite besviken på det här, därför att... I tried. Jag pushade där, lyckades plocka två av dem. Och hade de bara pushat efter och drivit bort Cav, så... ja, vi får i alla fall... vi får i alla fall försvara på hemmaplan, så där vi faktiskt klarade oss rätt väl. Vi klarade oss bra på defense. Vi får bara hoppas att vi fortfarande har... alltså, no thanks to you, det var 1 kill och 855 poäng. Jag vet att jag ibland kan nå ner till de nivåerna. Men... alltså, jag ser hellre att folk faktiskt försöker någonting och dör än att de bara stannar. Alltså, det är en sak att göra med Kalli, för Kalli kan inte ha liksom inte samma förmåga, så att säga, att verka. Kalli,
Kalli behöver det liksom stanna lite undan tiden. Det var därför jag slutade spela henne, därför att det inte funkade längre. Sen så gick jag in med Lion, var lite aggressiv. De borde gjort samma sak. Det är bättre att dö när man spelar aggressivt än att dö för att tiden håller på att ta slut. Ser här. Där har vi en bandit placerad, bra. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb. Razor wire in position, bolstering our defenses. Ah, fuck. Perimeter defense. Let them come. Activated device. Device placed. Det är lite barrikader också. Så fienden inte kan fram lika fort. Bra början, bra början. Op 4 located a bomb, protect it. Deploying magnet. Magnet online. En magnet är klar. Timmy down. Magnet going out. Magnet ready. Inte riktigt där vill ha den, men... Ja. Swapping mag! One out, four remaining. Nice. Eliminated. Mission successful. All too happy to carry. Ah, ja, får se. Vem ska vi... Ska jag plocka Ash den här matchen? Bara för att... någon annan plockade Ash. Blackbeard i och för sig ett bra val. Jag hade inte så mycket effekt av Lion. Ging skulle jag kunna köra, Fuse skulle jag kunna köra. Jag tror fan på en blitz här. En fullständig jävla blitzkrig. De har inte använt så mycket fällor hittills. Jag tror det var därför de bannade. Jag tror det var därför de bannade Legion. De har inte kört någon Frost heller. Alltså de har kört förvånansvärt lite Trap Operators. Och they have a Vera and Mayhem. Capiol. Be advised your drone has located a bomb. Är de i labbet nu bara för att jag valde Amaru? Fäck! Självklart. Nåväl. Då ska vi börja med... Teacups! Så ska vi se om vi inte kan hitta ett fönster på ovanvåningen här. Jag vet inte om det finns, men om det finns några så tänker jag ta det. Men nej, jag tror faktiskt att vi... för sent nu. Yes, vi ska inte ta det fönstret, nej. Vi gör så här, vi hoppar uppåt. Vi tar en titt här, vad finns det här? Det verkar helt okej. Kollar. Mm.
knappen. Fan! Jägel syntes där. Jag kollade inte knappen ordentligt. Det värsta är, hade jag gjort det, så hade jag antagligen fått det dropp på jägel där. Som tur är så verkar vi vara rätt bra nedkämpningar av fienden som det är. Reloading. Alltså Thatcher var väldigt, väldigt nära på att bli friendly last off in the corner. Last operator standing. Nice try. Thank you. Ah, ja, vi kommer vara på defensiven nästa vända i alla fall, så alltid något. Jag tror bara han gör sig mute nästa vända. Det var mig faktiskt. Jag har kört Womai varenda defensivvända hittills, jag kan lika gärna göra det nu. Protect the bombs. Deploying EDS. Okay, we throw and that. You're not protected. Doorway blocked. Stay clear of blast zone. Ah, vi har inte tillgång till två riktigt. Alltså jag förstår inte riktigt det här med vi måste vänta på att de kommer online-systemet. Jag kan bara anta att ursäkten är att de inte har laddats upp eller något. Då har vi den där. Well fortified. Okay, don't come down there yet. Changing mag. Ah, for sent. Snyggt i alla fall att vi har. Thank you, Dan. Sitting magnet. Lite lätt ha en magnet där. Magnet där. Finns bara en kvar. Frågan är bara var. Victorious. Hostiles eliminated. If he's the one from me, so good job.
Jag kan förstå att Marcel är glad.